idag tänkte jag göra min första gravid vecka för vecka. Och det här ska bli så himla spännande. Ni vet att jag har pratat om tidigare att jag skulle börja med den vid en viss vecka och att jag skulle sedan skjuta fram det till en annan viss vecka och sådär. Men nu känner vi att vi vill komma igång, och det är för att ni har tjatat och tjatat och tjatat att snälla börja med det snart, börja med det snart. Och jag är självklart jättesugen på att börja också. Så nu tänkte jag att ja, men jag startar faktiskt nu. Och grejen är att egentligen ville jag vara i barnrummet och spela in det här, och tänkte att ja, men vi fixar i ordning där liksom och sätter oss där och snackar. Men det finns ju inga möbler där, så det ekar jättemycket. Så vi får sitta på den här platsen så länge, och sen får vi se vart vi förflyttar oss sen. Och just nu har jag faktiskt gått in i vecka 15, och jag själv tycker att ja, men att det har gått faktiskt väldigt fort. Men ni tycker säkert att jag har varit gravid i en evighet, vilket jag också känner ibland att jag har. Men jag tycker faktiskt att veckorna faktiskt går snabbare och snabbare nu, vilket jag tycker är, ja, men det är ju fruktansvärt skönt. Och jag tänkte snacka lite om hur jag har mått liksom hittills fram till ja, men den här veckan helt enkelt. Och i början vet ju ni att jag mådde ja, men sisådär, om man säger så. Det var lite till och från, jag hade lite cravings på surt, eller jag hade extrema cravings på surt. Och efter det så började jag, men typ, det var lite svårt att sova på nätterna för att jag, alltså jag var så uppblåst, jag hade så himla ont i min mage och jag började må jätteilla, och det var, ja, men det var sjukt jobbigt ett tag. Och ja, men jag var extremt trött, alltså alla de här känslorna liksom, och alla, så fort jag kände någonting så var det extremt mycket av det liksom. Sen gick det över i typ någon dag, och då gejade jag och bara shit, jag mår så bra idag, fan vad skönt och liksom sådana saker. Och dagen efter det så låg vi i toalettstolen och spydde då istället. Så jag har liksom inte riktigt vågat säga att jag mår bra när jag mår bra. Just för att, ja men, det låter skithöntigt, men det här med att, ja, det är att jinxa sig själv. Och ja, men jag vet inte om jag tror på det. Jocke tycker att jag har varit skitlöjlig med det. Men jag har inte vågat riktigt, för att ena gången jag sa det, bara, ja, men nu känner jag faktiskt inte av graviditeten så mycket, jag mår bra nu. Då, ja, så låg jag och kräktes dagen efter. Och andra gången så, jag hade sagt det, så dagen efter det så åkte vi upp till akuten, för då började jag ju blöda och så vidare. Så alltså det har varit till och från under graviditeten. Och jag har liksom, innan när jag trodde att jag skulle bli gravid då, så har jag alltid tänkt att min graviditet ska vara, ni vet att man mår illa typ på morgnarna och på kvällarna kanske. Men att jag har inte trott liksom att, alltså de här känslorna man känner, jag har aldrig fattat att en graviditet är verkligen sjukt jobbig. Alltså man tänker ju att hormoner till exempel kan ställa till saker, men inte att det kan ställa till så sjukt mycket saker. Så att det har varit väldigt spännande och lärorikt att vara gravid också. Vilket jag, ja men jag tycker att det är intressant, just för att vi har haft, jag tror att alla har liksom en bild av vad en graviditet är, och sen när de blir gravida så bara oj, aha, är det så här? Så att självklart är jag superglad över att jag är gravid, men det är ju inte så kul att må dåligt. Men jag tycker ändå att det hör lite till. Man ska ha lite illamående och lite sånt där. Det känns som att, ja men för mig så hör det lite till. Men som ni märker nu så mår jag prima ballerina, och åh gud, varför sa jag så, nu kommer jag spy. Nej, men alltså det har blivit bättre, men på kvällarna så mår jag fruktansvärt illa. Alltså jag mår extremt, extremt illa. Och jag har ju, brukar ju ha de här banden här, som är så här åksjukeband som ska trycka på en punkt, men de hjälper inte. Och då har jag fått ta tabletter, och tabletterna har jag kräkts upp och sådär. Så att jag ska faktiskt fråga om nya tabletter. Det är väl typ det, jag har kräkts lite då, jag har mått asdåligt och jag har mått jättebra. Så jag har verkligen varit så här. Och det sjuka är ju att när jag har mått så himla bra, det är då precis dagen efter som jag mått så dåligt. Ja, men det har inte kommit som någon förvarning, utan det har bara knäppt med fingrarna och sen mår jag så. Annars när man typ börjar bli förkyld eller någonting kan man känna så här, nej men jag börjar bli lite täppt i näsan nu, jag börjar hosta lite, okej, jag börjar få lite feber, jag blir nog sjuk snart. Men det här är verkligen bara pang, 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 och så kommer det direkt. Ja, jag vet inte alls hur min graviditet kommer sluta, kan jag säga. Men de säger ju att efter vecka 12 så brukar det liksom smalna av det här med illamåendet och sånt. Men det har det ju faktiskt inte gjort för mig då, eftersom att jag, ja men, kräks fortfarande lite då. Och jag mår illa varje dag på kvällarna. Men det är fortfarande så här, ja men det är ihärligt där. Jag klarar av det just för att jag, ja men jag känner att jag har fått tillbaka energi, vilket är superskönt, så jag får saker gjort under dagarna och jag
kan äta på morgnarna och liksom allt sånt. Så att jag behöver inte gå med alla de här kexen och dextrosolen och allting i väskan som jag jämt gjorde förut. Förut vågade jag inte ens gå utanför dörren och handla eller något sånt där. För jag var livrädd att jag skulle kollapsa ihop. Eller att jag liksom, ja men att magen säger ifrån på något sätt. Eller att kroppen säger ifrån. Så att jag har varit väldigt nojig och väldigt rädd under graviditeten också. Men jag antar att det också hör till liksom. Men jag börjar känna mig lite säkrare i graviditeten nu. Jag är alltså inne i gravid månad 4. Och ja, vecka 15 då. Och tremister heter det så. Tremister 2 av 3. Alltså har jag gått liksom, ja men om några veckor har jag gått halva graviditeten. Och jag tycker ärligt talat som sagt det har gått väldigt fort. Samtidigt har det gått väldigt sakta. Och vi vet ju inte könet än. Men vi håller ju snart på att ta reda på det. Vi kommer få svar jättesnart och det ska bli så himla kul. Vi har planerat allt hur vi ska, men hur vi ska avslöja det, hur vi ska få reda på det, hur ni ska få reda på det, hur våra vänner ska få reda på det. Alltså det kommer bli så himla kul. Men idag så tänkte jag faktiskt ta upp lite om kön. För att ni vet ju säkert att Jocke är alltså stentvärsäker på att det är en flicka i min mage. Och jag är ju alltså jättesäker på att det är en kille. Och ni tror då en del av er att det är för att Jocke vill ha en dotter och jag vill ha en son. Men det är inte alls så det ligger till, utan jag ska förklara det här. Och grejen är, jag vill supergärna ha fler barn. Alltså jag vill jättegärna ha både pojkar och flickor då. Så jag vill ha liksom båda könen. Varför Jocke tror att det är en tjej är ju för att liksom, ja men det här nubbtestet vet ni. Han hade en känsla om att det var en tjej. Och sen det nubbtestet kan man liksom se på ultraljudsbilden. Då sticker det ut en liten plupp. Ett streck helt enkelt. Och beroende på vilken vinkel det strecket har, så sägs det att det finns en teori om att det skulle vara en pojke eller flicka. Och på det här testet då så säger nubbteorin liksom att det är en tjej. Och därför tror han stenhårt på det. Och jag tror ju att det är en kille för att, ja men det var väldigt tidigt i graviditeten så drömde jag att det var en pojke. Och efter den känslan, efter den drömmen, så fick jag så sjukt stark känsla att jag bara, men shit, det är en pojke i min mage. Och det blev innan jag blev gravid så kollade jag väldigt mycket på flicksaker och så här klänningar, små söta kappor och så här, ni vet, hårband med rosetter och sånt där. För att jag har väldigt många så här pojkar runt omkring mig och väldigt mycket, men ni vet ju, det är så mycket killar i bolaget och det är så mycket liksom, vi har väldigt många killvänner, vi har, ja men jag tänker bara att jag och Jocke skulle ha en tjej. Alltså det bara var så här, ni vet, ibland kan man bara få upp i huvudet att vad passar dem och vad passar dem. Och det har bara känts hela tiden förut att jag skulle få en dotter först. Jag vet inte varför, men det har liksom, när jag tänker på barn så har det kommit upp att jag ska ha en dotter först. Jag vet verkligen inte hur den tanken har kommit dit. Jag skulle nog gärna vilja ha en dotter först, men jag blir såklart glad vad det blir för kön, verkligen. Men det skulle vara kul med en dotter först, just för att jag har längtat så mycket efter att liksom bli gravid, att få ett barn och sådär. Och det finns så mycket mer tjejkläder och liksom, ja men så här, hårband och fina klänningar och sånt att köpa till, ja men till tjejbebisar och sådär. Det är väl typ där jag tror jag. Att till killar, det finns så sjukt lite utbud. Jag vet inte vad som gick snett i de som har liksom fixat kläder där. Alltså till killar tänker jag mer så här en cool stil, ni vet, en keps, en t-shirt, typ så här lite tights-aktigt liksom, och häftiga skor och någon tuff jacka. Så tänker jag liksom till en pojke, och det tycker jag är sjukt tufft, men det finns inte så mycket av det. Medan till tjejer finns det hur mycket koftor som helst, det finns jättefina kappor, det finns fina hårband, det finns, alltså det finns så mycket mer. Det känns som att, ja men 90% av kläder görs till flickor och 10% till pojkar. Och jag vill ju verkligen liksom gå all in nu på första bebisen, eftersom att jag har längtat så länge. Ja, men jag tänker i huvudet att det blir en dotter först, men det känns ju som att det är en pojke. Så jag har verkligen ingen aning alls, men jag hoppas ju att vi får fler barn och att jag får båda könen då. Jag har läst väldigt mycket så här teorier på internet och fakta och hit och dit om när man känner bebisen för första gången.
Och det sägs att ungefär de flesta liksom känner nu i vecka 15. Och det är liksom inte sparkar som känns då. Det kan vara vissa som känner sparkar då. Men det är liksom som de beskriver det som antingen fjärilar i magen. Eller som en prutt. Eller som en fisk som sprattlar i magen. Bebisen ligger ju i fostervatten. Så det ska kännas typ som blup i vattnet liksom. Och jag är på riktigt livrädd för att känna det här. Jag har inte känt det än. Men jag är jätterädd. Och det är just för att, ni vet så här när man spelar något spel med någon stöt eller någonting. Man vill ju bara få stöten först. För att känna hur det känns, men man vågar inte. Eller som när jag skulle sticka mig i fingret. Alltså kan någon bara göra det på mig liksom? Jag vill bara, jag måste känna på det innan jag känner det, känns det som. Jag vill veta hur det känns innan, för att man är så rädd för det när man inte vet vad det känns. Ja, men jag är jätterädd för att jag ska känna någon liten fisk som ligger och sprattlar i min mage. Så ibland när jag ska gå och lägga mig och verkligen så slappnar av, så typ måste jag röra på mig för att jag får panik ifall jag bara ska känna något så här blup i magen. Jag tycker det är jätteläskigt. Jag hoppas att den väntar lite till och sen att den sprattlar på som bara den, så att jag inte tycker att det är läskigt sen liksom. Så att det blir mer van. För jag bara känner det första gången, så kommer jag bli van sen. När det gäller namn på barnet så är vi fortfarande så sjukt oens om det blir en dotter. Men vi är väldigt liksom sams och sådär om det skulle vara en son. Så det känns väldigt skönt. Men blir det nu en dotter? Ja, alltså det är så svårt och komma överens om namn. Och vi kan inte ta båda, för båda passar inte till varandra liksom. Så ja, vi får väl kriga lite när det gäller det här. Jocke är ju, alltså han vill ju bara skriva allting med Bell. Han vill bara låsa det namnet liksom. Så han vill att ni ska hitta Bell Lundell, vilket jag tycker låter helt konstigt. Bell, jag älskar namnet Bell, men när man sa det till Lundell så rimmar det Bell Lundell. Jag tyckte inte att det klaffade ihop riktigt där. Jag har hört så många som har döpt alltså sina barn till Bell nu och sina hundar till Bell. Det är liksom, det känns som att det är det populäraste namnet 2018. Bell överallt. Så jag vill ha något mer unikt, någonting som kanske, alltså som alla kanske inte heter. Jag vill inte att det ska finnas liksom, när ungen går i en klass så heter halva klassen Bell. Utan jag vill kunna att det finns någonting så här. Ja, men när man säger namnet så bara, jaha, men den personen. Inte bara vem av dem. Jag vill ha något lite fint och udda namn, men ändå liksom sällsynt, men inte för sällsynt kanske. Många har frågat hur magen ser ut. Har den börjat växa? Hur ser den ut? Stor? Liten? Rund? Jag vet inte. Alltså det har varit så mycket frågor. Så jag tänkte faktiskt att jag ska visa den i jag kanske inte visar den varje vecka, men jag tänkte att jag börjar idag i alla fall. Och sen får vi se hur ofta jag visar den. För det kan ju vara intressant för er också. För jag läste faktiskt massa kommentarer om de flesta kommentarerna vad ni ville se gravid vecka för vecka är ju magen. Jag är inte så där jättebekväm med att ha tajta kläder på mig, just för att den har liksom precis börjat bukta ut. Och det är gulligt när man vet att det är ett barn där i. Men det ser också ut som att jag bara typ har käkat hur mycket som helst, att jag ska lägga av världens största prutt, ärligt talat. Jag la ju upp en bild på Instagram och då trodde många att magen var större än vad den var. För här uppe har jag nämligen, som jag vet inte om ni ser, men alltså det buktar ut så här. Och det är alltså inte gravidmagen, utan det är för mitt Levaxin. Så att det här nere är gravidmagen. Så ser den ut. Den har liksom börjat växa här nere. Inte så märkvärdig. Men den börjar bukta ut i alla fall. Så att det börjar ju synas nu att man är gravid i alla fall. Jag har ju en app i telefonen där jag brukar följa vecka för vecka. Liksom vad som sker med barnet. Utvecklingen på barnet och så vidare. Och sen även mammans mående. Utan, typ den här veckan så kan du känna lite så här. Den här veckan händer det här med dig. Så det kanske har lite ont i magen och så vidare. Vilket jag tycker har varit superintressant. Jocke har också appen. Så han brukar läsa alla veckor i förväg. Så det känns som att han öppnar julkalendern lite för tidigt, om man säger så. Medan jag öppnar dag för dag. Fast nu är det vecka för vecka. Så jag har faktiskt inte tjuvläst någonting. Men det står här då att barnet är nu cirka 8 cm långt från huvud till stjärt. Och det betyder alltså att man mäter ju inte benen då. Utan benen, jag tror att det är för att benen liksom, den är inte rak, benen ligger liksom inte rakt. Utan den kan ju sparka omkring och sådär. Men det är så svårt att mäta så. Så att jag tror att det är därför de mäter liksom från huvudet till rumpa. Och sen ligger benen liksom lite upp och krokigt sådär. Så jag har ingen aning om hur
lång den skulle vara, om den skulle liksom få bara skicka ut benen och bara ligga helt rak lång. Jag har verkligen ingen aning om det. Men 8 cm från huvud till stjärt i alla fall. Och det står även att fostervattnet som finns runt barnet som den ligger i kan leda ljud, vilket betyder att den kommer höra mig, den kommer höra någon som pratar till min mage, och den kommer alltså känna igen min och Jockes röst innan den kommer ut. Så den kommer veta när den kommer ut och vi pratar och sjunger och allt vad vi gör, så kommer den känna att ja, men okej, det där är mamma och det där är pappa. Jag tycker det är jättehäftigt. Något som också är häftigt är ju att den kommer känna igen mitt hjärtslag. Eller mina hjärtslag kanske det heter. Men det är väl för att den är i min kropp liksom. Alltså förstår du att när den ligger på mitt bröst så hör den på min hjärtslag att det är jag. För att om man kunde bara blunda och bara lägga sig på någon och känna igen liksom att okej, det här, så här dunkar det här hjärtat, jag vet vem det är. Det står även att huvudhåret och ögonbrynen börjar bli grövre. Så den hade ju redan fått lite hår då, men nu blir det tjockare. Och är det så att den har liksom mörkare pigment i sig, så blir håren svarta nu. Och har den ljusa så antar jag väl att de bara blir grövre, tror jag. Och så står det även att den har fått så här babyhår, eller vad kallar man det, så här jättesmå hårstrån liksom över hela kroppen. Ja, men för att det ska hålla värme och liksom sådär. Så att det ska, heter det, reglera barnets temperatur på kroppen. Och jag vet jättemånga barn som har fötts, ungefär så mycket hår som de har på skallen har de haft på hela ryggen och hela rumpan. Alltså att det verkligen har kommit massor hår. Och det är alltså hår som de kommer tappa sen, så det är inte så att de kommer liksom leva med hur mycket hår som helst. Men det är, jag har aldrig fattat att varför det kan komma så mycket hår. Men nu förstår jag. Och vissa föds då med mindre hår, andra med mycket hår. Och sen ja, men tappas ju det där liksom, och sen växer ut nytt och sen växer ut längre och hit och dit. Och sen slutar det med att man får löshår precis som mig. Ja, men nu har jag verkligen babblat på allt för mycket, känner jag. Och förlåt om det blev väldigt mycket snack i den här. Men det är ju första gången liksom, och det är ju första. Och det är vecka 15, det är första vecka för vecka. Och ja, men allting blir liksom först nytt och allt så här. Så att jag ville bara prata av mig lite. Och de här vecka för vecka kommer ju vara liksom all, vi kommer inte bara sitta liksom och snacka så här. Ibland är Jocke med också. Och ibland är vi ute någonstans. Ibland är vi, alltså åker vi iväg någonstans. Så det kommer inte alltid vara att vi liksom sitter så här. Och vi kommer göra olika test och alltså massa sånt. Så att det kommer bli så himla kul att börja med det här nu. Och jag hoppas att vi snart kan få reda på könet också. Just för att jag vill knäcka Jocke. Är det så att jag är en kille, så vill jag bara, haha, I told ya. Men jag börjar faktiskt bli lite skraj att han har rätt nu. Jag blir som sagt superglad oavsett om det är en pojke eller flicka. Men jag älskar att jag har rätt. Jag hatar när jag har fel och Jocke har rätt. Så ja, vi får se hur det blir där. Men ni kommer älska den videon som vi ska göra när vi avslöjar bebiskönet. Så att det kommer bli så himla kul. Men tumma upp om ni är taggade för vecka för vecka nu framöver. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då! Белые не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект. Иди эффектом фейф, лови эффект и пихитек. Наш диалект способен поломать твои филины. Без стиля, без усилий, мы лишь вес на любом носителе. И мы всего лишь вас пятый кадр твоего слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам. И эта мания подобна настоящей магии, что разрывает от начала до конца твое сознание. Ha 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 ha
one.